vi prata trummor? Drums. Jag försökte även där hålla det väldigt, alltså svänget samtidigt avskalat. Det ska liksom vara snärtigt och snaren är liksom all up in your face. Visst. Och det är samplade trummor eller? Nej, det är alltså kvantade trummor. Det är inget live, det är inget sample. Ja. Utan det var någonting som jag bara skapade i FL. Jag hade två kickar på varandra. Okay. En som var lite mer vass och en som hade lite mer kropp, alltså botten. Ja. Så du skulpterade själv, du skulpterade de ljuden själv helt enkelt? Exakt, exakt. Och sen så, alltså om jag ska vara helt ärlig, alla drums som vi har i den här låten är the first selection. Jag har inte bytt ut en enda snare, en enda hi-hat. Sen alltså när jag scrollade bland mina ljud, det här var de ljuden som jag valde först. Från FL Studio? Exakt. Och det är liksom banker som vi har byggt tillsammans. Liksom. Det är sound, alltså de grejerna som vi tycker låter bra liksom, har vi lagt i de här mapparna då, som vi använder oss av. Och på så sätt skapar man ju ett eget sound om att man använder sig lite av samma ljud hela tiden. Precis. Kan vi lyssna på bara tumpaketet en gång? Absolut. Där så mycket som möjligt hörs av det som ni har valt. Alltså. Mm. Ja, som du hörde, väldigt simpelt liksom. Det ska vara bara en skön sväng i det hela. Och där clapsen kommer in där också. Jag vill ha en liten så här outcast feeling, du vet. Ja, just det. Du vet, så här, lite, det är över hooken. All right. Ja, det är coolt. Typ lite sådär, du vet. För det var den känslan jag fick när vi spelade in låten. Det var så här, så mycket sväng i det. Ja. Så de clapsen kom till när vi satt i studion, som alltså medan hooken gick så klappade jag exakt så där. Så han bara, fan, du borde lägga in dem bara. Just det. Fast det klappade liksom. Ja, exakt. Om vi tittar på kicken då först bara, det är alltså två kickar egentligen. Mm, precis. Är det någonting gjort med den kicken för att få den i det tryck som du vill ha, komprimerat på viss sätt, en viss effekt på, alltså, eller? Det är väldigt bra grundljud. Mm. Ja. Du, om jag ska vara helt ärlig, det var ingen EQ på den, inga kompressorer, no, whatsoever. Det var bara två kickar som jag liksom bara justerade av volymen bara för att alltså, tills det känns bra. Liksom. Just det. Alltså, oftast brukar vi göra så att vi, i och med att de ibland kan krocka lite sådär och det kan bli fasfel och sånt, så brukar man oftast väl kanske ta bort lite bas från ena kicken. Exakt. Ja, precis. Sådana grejer, visst. Mm. Yeah. Hur är det kvantiserat spik på liksom slaget? Ja, kicken är det. Ingen swing, ingenting någonstans. Nej, hi-haten brukar vi ju lägga på lite sånt här ibland. Yeah. Oftast flyttar den lite. Ja. Bara för att få eller hänger det. Få lite hänga. Lite live-känsla. Coolt. Ja. Yeah. Och sen har vi hi-hat. Alla trummor är från FL Studio. Exakt. Ja. Det är inte FLs egna trummor, men de skapades i FL. De skapades där. Ja, just det. Yes. Ja. Sen så var det snares. Det är bara en snare som jag använt några gånger som jag verkligen älskar alltså. Mm. Så lite reverb på den bara för att den inte ska vara så torr. Mm. Precis, vad är det för reverb? Är det, det är FLs, bara FLs vanliga reverb. Okay. Den heter Reverb 2 heter den. Ja. Men den är bra, den är väldigt bra faktiskt. Alltså den ger dig det du behöver liksom. Mm. Alltså den ser inte så avancerad ut och den är inte så svår att liksom handskas med, utan det är väldigt, väldigt, väldigt simpelt. Ja. Mm. Och det är samma reverb på klapsen där, va? Exakt, det är exakt likadan reverb. Ja. Jag tror de ligger på samma FX-kanal till och med. Just det. Mm. Så har vi en Symbol Open där. Mm. Just det. Som kommer bara vissa ställen förstås. Ja, yeah, det är liksom, det brukar vi använda ganska alltså ofta. Typ, det är liksom, det är min favorit opening alltså. Den kommer oftast efter varje 8 eller varje 4. Ja. Bara för att markera liksom där är en 4 eller där är en 8 liksom. Eller där börjar versen eller så. Kan du lyssna på den en gång? Mm. Ja, precis. Ganska stor sådär. Ja. Men den smälter in rätt. Den smälter in perfekt. Ja. Alltså. Passar in snyggt. Mm. Coolt. Det var trummor det hörni. Mm. Yes.